Jag kan föreställa mig att för många är Everest finalen eller slutet på en storslagen karriär. Att man kanske först då har ekonomi och möjlighet att åka iväg till Everest. Och för mig, jag började ju mer eller mindre med Everest. Tankarna började ta form redan på vägen till baslägret, på inmarschen till Mount Everest. Så tänkte jag, vad sjutton ska jag göra sen? Seven Summits är en utmaning som går ut på att bestiga det högsta berget på varje kontinent. Mount Everest ligger på gränsen mellan Nepal och Kina och är Asiens högsta berg. Kilimanjaro ligger i Tanzania och är Afrikas högsta. Mount McKinley är Nordamerikas högsta berg och ligger i Alaska. Elbrus är den högsta punkten i Europa och ligger i Ryssland. Australiens högsta berg ansågs från början vara Mount Kosciuszko på 2200 meter. Men på senare tid räknas hela Oceanien och då är det Karstens pyramid i Nya Guinea som gäller. Sydamerikas högsta berg, Aconcagua, ligger i Argentina. Och slutligen Mount Winson som är Antarktis högsta topp. Den första som klarade detta och myntade begreppet var amerikanen Richard Bass 1985. De första svenskarna gjorde det 2007 och 2014 i december blev Renata Klumska den första svenska och tjeckiska kvinna att klara av det. Men det tog henne 15 år att fullfölja Seven Summits. Renata Klumska är född och uppvuxen i Malmö. På det stora hela en vanlig tjej men väldigt aktiv. Hon cyklade, simmade, red, sjöng i popband och hann även med att jobba som fotomodell. Men hon träffade Göran Kropp 1995 tog livet en annan riktning. Kan du ta snäva kurvor? Göran skulle precis iväg på sin största expedition. Att cykla från Sverige till Mount Everest. Jag vet inte om det hörs från detta området. Våren 1996 tillbringade Nata i Mount Everest basläger för att hjälpa Göran. Ja, det är jättespännande. Hon började gilla expeditionslivet så mycket att hon bestämde sig för att själv börja klättra. Hemma igen började en intensiv period av träning. Målet var högt ställt från början. Berg över 8000 meter och Mount Everest. Inte orimligt, för hennes läromästare och sambo var en av världens främsta alpinister. Efter flera expeditioner blev det dags för Mount Everest. Göran och Renata organiserade en städ- och välgörenhetsexpedition. Och om allt kändes bra skulle Renata göra ett försök att nå toppen. Renata hade chansen att bli första svenska och tjeckiska på toppen. Men det var bråttom, för en annan svenska var redan på väg. Den största risken med bergsbestigning på höga höjder är syrebrist på grund av den tunna luften. Redan från 2500 meters höjd påverkas människan och från 3000 meter måste man börja med akklimatisering. Då gäller det att inte gå mer än 600-700 höjdmeter per dag, vila en natt så att kroppen kan bilda fler röda blodkroppar och sen vidare uppåt. Jag har precis kommit ner från strax under läger 3. Nu har jag tillbringat ett par timmar suttit och andas hög höjd. Så jag hoppas att det ska göra mycket inför att jag ska dit och sova imorgon. Att jag slipper huvudvärk och så. Så vi är förberedande syfte idag. Om man slarvar med detta blir man höjdsjuk. Symptomen börjar med huvudvärk och illamående.
Och om det fortsätter kan det gå till livshotande ödem i lungor och hjärna. Men över 8000 meter är det svårt att akklimatisera sig. Bland klättrare säger man att man är i dödszonen. Basläget, basläget. Basläget, kom. Vi kunde inte starta i morse på grund av att det var för dålig väderlek. Det blåste helt enkelt för mycket. Är det bra väder imorgon, ja, då stannar vi kvar här uppe och nyttjar oss av syrgas för att behålla den kraft som vi har kvar. Blir det inte bra väder, ja, då går vi ner. Kom. Har vi nu kämpat upp här i 4 dagar så kan vi gott vänta ett par timmar till. Det tror jag inte knäcker oss. Jag tror det. Nej. Mingma! I think we wait a little bit because we get weather report soon. Men just de sista 50 metrarna innan toppen, de har jag väldigt klart tydligt för mig. Där var nog då jag hade mest tvivel. Det var till och med jag tänkte att nu är jag så trött att jag vet inte om jag kommer klara av det. De sista 50 metrarna kändes som att de skulle aldrig ta slut. Den 5 maj 1999 når Renata toppen av Mount Everest. Knappt hemma igen tillkännagav hon att hon skulle bli den första svenska att göra Seven Summits. Helt läckert. Och sebra och allting. Nästa berg skulle bli Kilimanjaro i Tanzania. Och det gick också i linje med Göran och Renatas nya affärsidé. Att arrangera äventyrsresor för betalande gäster. Så nu kommer det lastas av. Vi kommer få lite lunch. Och sen startar vi alltså ungefär om en timme eller så. Kilimanjaro, äntligen får jag skåda det berget. Alltid lika spännande när man får se det för första gången. Och man vet att hela vägen dit ska man. När kom Kilimanjaro in i ditt liv? Det kom in i livet när jag bestämde mig för att jag skulle upp på Mount Everest. Och så började jag fundera på vad ska jag göra efter det. Det kan ju liksom inte ta slut. Och då kände jag att jag ville fortsätta. Och då blev det The Seven Summits. I natt, nu är det toppen som gäller. Och torka alla kläderna, för att ge oss mat och dricka. Så vill jag lägga sig och försöka vila ett par timmar. Och klockan 12 så är det mot toppen. Även om Kilimanjaro är 3 kilometer lägre än Everest så är det en utmaning. Det har gått bra. Några stycken i gänget har avbrutit. En del har det gått långsamt, för vissa har det gått snabbt, för mig har det gått sådär mitt emellan. Huvudvärk, illamående, lite av allt. Men nu känns det som att jag är nästan där. Kilimanjaro. Snart sitter den. Härligt. Svenska flaggan på toppen av Kilimanjaro. Men nu skulle Renatas Seven Summit-projekt få ta en paus. Paret Kropp Klumska flyttade till Seattle i USA och började planera en gemensam expedition. Att cykla och paddla runt de lägre 48 staterna. En expedition som beräknades ta 1,5 år. Medan planeringen av detta pågick höll Göran föreläsning i USA och Renata tog hand om de guidade turerna i Nepal och på Kilimanjaro. Det var då livet återigen tog en ny vändning för Renata. Göran dödsstörtade under en klippklättring inte långt från deras nya hem i Seattle. För att hedra Göran och visa för sig själv att hon kunde stå på egna ben bestämde hon sig för att genomföra den expedition de planerat tillsammans. Seven Summits fick vänta.
439 dagar paddlade, cyklade och ibland drog hon kajaken efter sig. I've made it to New York. Amazing. I can't find words. I can't believe I'm here. So you've been traveling just in this? Yes, hi. Hiking around America. Wow. Started in Seattle. Wow. Wow, that's awesome. Väl i mål hade hon visat sig själv att hon inte bara stod på egna ben utan att hon hade en vilja att stå. Renata flyttade tillbaka till Sverige och bildade familj och födde barn. Än en gång måste Seven Summits skjutas upp. Femton år hade nu gått sedan hon nådde toppen av Everest och i all hemlighet tog hon ett beslut att fullfölja sin gamla dröm, Seven Summits. Det är det som är så kul med det här. Jag har ju all utrustning sedan innan. Jag har inte behövt köpa någonting nytt. Det var fantastiskt kul att ta tag i allt det här igen. Plocka fram alla klättergrejer som har legat mer eller mindre orörda i 12 år och damma av dem. Men när de börjar sondera terrängen i klättrarkretsarna upptäcker hon att det är bråttom om hon ska bli första svenska kvinnan. Andra svenskor var nämligen nära att fullfölja Seven Summits. Bergen hon hade kvar som måste klaras på mindre ett år var Elbrus i Ryssland, McKinley i Alaska, Karstens pyramid på Nya Guinea, Aconcagua i Sydamerika och sist men kanske svårast att nå Mount Winson på Antarktis. Ett projekt som kräver noggrann planering och sen att allt går i lås. Det fanns inga marginaler för strul. Så sommaren 2014, när vi andra åt glass i solen, kämpade sig Renata upp för Mount McKinley, Alaska. Ett berg känt för sitt extrema väder. Endast en tredjedel av de som försöker nå toppen klarar av det. I smyg kommer Renata hem till Jönköping, packar om och drar österut, nu med ryskt visum. Elbrus är lättklättrat och faktum är att de flesta åker med linbana en bra bit upp på berget. Renata vägrade såklart och gick hela vägen. Efter Elbrus hade hon tre berg kvar. Och nu, redan inne i höstmånaderna, var det bråttom. Det sista skulle bli på Antarktis och klättersäsongen där började i december. Om hon skulle vara säker på att bli först måste hon följa med bland de första turerna. Men innan det har klarat Karstens pyramid och Aconcagua. Hon började med Karstens pyramid på Nya Guinea. Berget ligger långt bortom alla vägar. Att ta sig till bergets fot kräver en 7 dagars vandring. Renata hade inte tid till det. Enda alternativet var helikopter. Alltså för mig personligen, om jag ska vara ärlig, så är det inte att vara först som är det viktigaste. Jag vill ju se de här platserna, uppleva de här bergen, oavsett om jag är nummer 1, nummer 10 eller nummer 100. För den upplevelsen kommer inte förändras. Men jag är ju inte ärlig om jag säger att nummer 1 inte är viktigt. Och inte minst i klättringen som är väldigt, ja, som har en stark tradition i just det. Att göra en första bestigning, att göra en ny tur, att bestiga ett berg som ingen har varit på eller att göra det som första svenska, tjeckiska, ja, vilket land man nu kommer ifrån. Berget är under 5000 meter högt. Men trots det en teknisk utmaning. Fem klara, två kvar, men nu var det bråttom. Oh.
två bergen som jag har kvar på Seven Summits. Så jag kommer först åka till Argentina och ge mig på Aconcagua, som är då Sydamerikas högsta berg. Och sen direkt därifrån så jag åker till Chile och vidare till Antarktis och bestiger förhoppningsvis, om allt går bra, Mount Winson, som är då Antarktis högsta berg. Och med det är jag klar. Renata lyckades få en av de sista platserna på en av de första turerna till Antarktis. Jag kommer att sova gott, tror jag. Eller så kommer jag titta på precis, vara uppe hela flygningen och kolla på alla filmer. För jag har aldrig tid att kolla på film hemma. Flyget utgår från Punta Arenas i södra Chile. Och det passar bra eftersom Aconcagua bara ligger en bit norrut. Jag vill kunna fokusera på det här själv. Göra det på mitt sätt. Inte ha uppmärksamheten utifrån. Pressen känns tillräckligt stor ändå för att lyckas. Det är en enorm investering, en enorm satsning. Inte bara ekonomiskt, men också att vara borta från familjen och så. Så att det är väldigt få som vet att jag är här. På väg mot baslägret finns övernattningsläger. Renata är bland de första besökarna. Men under hela säsongen kommer 6 000 till 7 000 klättrare att bo här. Det är som en mindre stad. Och här finns de flesta bekvämligheter. Renata börjar tänka på Jan Kropp och hans syn på klättring. Alltså hade det inte varit för honom så tror jag inte att jag hade gett mig på den här typen av expeditioner. Jag kanske hade gjort annat. Men han öppnade dörren och visade vägen och också hur man ska klättra med det här traditionella sättet att klättra på av egen kraft och så. Det har betytt mycket för mig också, även på USA-paddlingen. Den gjorde jag också av egen kraft och gör det så rent som möjligt att det är jag mot naturen. Ja, yeah. Just taking it. Ja. Yeah. Slow. Vad härligt att vara här. Det har varit en lång dag, 7 timmar från 3:02 till 4:02. Det är en bra dag. Plaza de Mulas, Aconcaguas basläger. Här stannar Renata och förbereder sig för toppen. Packar om så att man har en lättare packning under toppförsöket. Och kanske viktigast, blidkar bergsguden. En nuestra camino. En nuestra camino. Camino. Många berg har ceremonier som anses bringa lycka och få vågar gå mot toppen utan att genomföra dem. We thank you, Pacha, who take care of us in the mountain and let us return to our family safe. That's the meaning of this offer. No? Very good. Det är tidigt på säsongen och så här års är vädret nyckfullt. Ska tydligen blåsa så här jättevindar 100 km i timmen kommande 4 dagarna. Jag hoppas att nya prognosen är något annat. Ringing. Swinging. Say hi to Fernando for me. Okay. Efter dagar av väntan kommer så prognosen alla väntat på. Quando subimos, papá. Mañana me parece che. Yeah, I like. Okay. I check with two but different weather window. Reports. We have 2 days. A small window, yes. På väg mot nästa läger är det svårt att tro att vädret ska slå. Men så på kvällen ser man en spricka i molntäcket och allt blir lugnt. Som det verkar så finns det en lucka i vädret för att göra ett hoppförsök i natt.
ett litet fönster på 26 timmar som startar klockan 1 i natt. Så att 4 imorgon bitti är det tänkt att vi ska börja gå mot toppen. Och i och med att det har varit så tuffa förhållanden så har vi bestämt oss för att starta ett läger längre ner. Nästan, inte riktigt, men närmare 2000 höjdmeter. Vilket gör mig väldigt nervös och orolig om jag kommer klara av det. Aconcagua anses vara det högsta berget i världen som inte är klättertekniskt krävande. Trots det dör flera klättrare varje år. Orsaken är att många försöker sig på det utan erfarenhet av hög höjd. Nu är vi här på 6400 ungefär. Så det är en bra bit kvar, men jag ser toppen och håller bara tummarna att det här fantastiska vädret kan fortsätta alltså. Det är som en skänk från ovan, det är knappt så jag tror det är sant. Atmosfäriska trycket är 40% mot vad det är vid havsnivån och höjdsjuka är vanligt. Men vanligast är köldskador och en del blir fast i snöstormar och fryser ihjäl. För att hinna utnyttja väderfönstret tvingades Renata hoppa över ett läger varifrån de flesta startar. I princip gör hon 2 dagsetapper på en dag. 300 meter kvar till toppen. Jag vet inte varför jag blir så här emotionell, för det känns som att det ska gå bra. Vilket känns helt fantastiskt. Samtidigt som jag är trött. Det har varit en lång dag. Vi startade från 5400, så det har varit mycket höjdmeter. Och vi startade för sent och det blev en dålig start, så jag har hela tiden tvivlat på hur det ska gå. För att beredd att vända. Men nu ser jag toppen. Det känns nästan helt otroligt om jag faktiskt fixar det här. Det känns nästan helt otroligt. Aconcagua, Sydamerikas högsta berg. Nu har jag bara en topp kvar. Sen har jag uppfyllt en dröm som jag haft i 15 år. Just finish. That's very Swedish. We're in. We have something called midsummer. That's very big. Renata kostar på sig ett kort firande, men vet att det är nu det avgörs om hon ska bli först. Därför har hon bokat in sig på ett av säsongens första flyg till Antarktis. Att flyga till Antarktis är ingen vardagsutflykt. Det finns några få företag som arrangerar resor. Det ryska Ilyushin-planet bjuder inte på någon komfort, men det är perfekt på de här breddgraderna. Ja, jag har landat på Antarktis för första gången i mitt liv. Idag, det känns helt fantastiskt. Landningsbanan på Antarktis är ett stycke skottad glaciäris. I anslutning ligger ett välorganiserat tältläger. Det här är basen för de flesta expeditioner på Antarktis. En del ska skida till Sydpolen. Några ska forska och några ska till Winston Massif och klättra. Små flygplan går i skytteltrafik för att serva expeditionerna. På grund av det nyckfulla vädret på Antarktis drabbas de nästan alltid av förseningar. Inte i timmar, snarare dagar och ibland veckor. Ja, fick vi precis reda på att det fortsätter vara dåligt väder i kanske en 24-36 timmar till. Så snart har vi varit här i 5 dagar utan att ha kunnat göra någonting. Så det var vänta. Äntligen lättar vindarna och Renata kommer iväg till Winston Massifs basläger.
Om jag skulle lyckas med Seven Summits så skulle det vara helt fantastiskt. Och jag får nästan hålla igen när jag tänker på känslan att ändå faktiskt kanske klara av det. Det är en dröm som jag har haft i 15 år, som under några år har legat i träda. Men desto häftigare att faktiskt få avsluta den efter just så lång tid. Men lyckas jag så blir jag en väldigt glad tjej. Äntligen så har jag kommit till baslägret i foten av Winson. Nu är det mitt i natten, klockan är snart 2 och snart kommer solen över kammen där borta gå ner och då ska det bli en 20 grader kallare. Nu kanske det är en minus 15 någonting, något mer kanske. Så att nu ska jag få i mig lite varm dryck och sen ska jag bädda ner mig och sova och sen imorgon är det dags uppåt. Renata kan fortfarande dra nytta av akklimatiseringen från Aconcagua. Hon tar sig snabbt upp för berget och når High Camp, sista lägret innan toppen. High Camp! 3800 meter. Där bakom är toppen. Toppen inom räckhåll. Men än en gång hindras hon av vädret. I High Camp slår vädret om under natten. Det blir nog inget toppförsök idag. Därför att det blåser ganska rejält uppe på toppen. Eftersom inte det blev något toppförsök idag så missar jag mitt flyg. Och nu vet jag inte om jag kommer hem till jul. Så just nu känns det lite deprimerande faktiskt, lite ledsamt, men tusan också att det skulle vara så strul med vädret. Ja, så här ser det ut idag. Dags att bege sig upp mot toppen, förhoppningsvis hela vägen. Ja, en bra bit kvar. Men det går åt rätt håll i alla fall. Jag har klarnat upp lite grann. Känns ganska bra. Förutom att det är riktigt, riktigt kallt. Den 15 december lyckas Renata som första svenska och tjeckiska kvinna klara Seven Summits. Yes! På toppen av Winson! Min sjunde topp. Jag fixade. Helt otroligt. Och vilken dag. Tjoho! We did it! Yes! Det har gått 15 år sedan hon startade. Men de sista 5 topparna når hon på bara ett halvår. Rekordet att göra hela Seven Summits är ungefär ett halvår. Men i slutändan så är det inte rekord och tider som är det viktigaste. Hon har uppfyllt en dröm. Och bevisat att den som verkligen vill kan lyckas med nästan vad som helst.